I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Min Gud, varför har du övergivit mig? Jag ropar förtvivlat, men du är långt borta. Min Gud, jag ropar om dagen, men du svarar inte. Jag ropar om natten, men finner ingen ro. Dock är du den helige. Till din tron stiger Israels lovsång. På dig förtröstade våra fäder. De litade på dig, och du kom dem till hjälp. De ropade till dig och blev räddade. De litade på dig, och du svek dem aldrig. Men jag är en mask, inte en människa. Hånad och föraktad av en var. Alla som ser mig gör narr av mig. De hånler och skakar på huvudet. Han har överlämnat sig åt Herren. Nu får Herren gripa in och rädda honom. Han är ju älskad av Herren. Du hjälpte mig ut ur min moders liv. Du lät mig vila trygg vid min moders bröst. Från min födelsestund är mitt liv i din hand. Allt sedan jag blev till har du varit min Gud. Dröj inte långt borta. Jag är i nöd. Och ingen finns som hjälper mig. Vi sjunger psalm 144, verserna 1 och 2. Vi ber. Helige Gud, tack för att din sons död på korset har räddat oss från den eviga döden. När ångest drabbar oss och vi frågar varför du har övergivit oss, bär oss genom mörkret till ljuset i ditt rike. I Jesu namn. Amen. Ur Markus evangeliets 15:e kapitel.
En man som just kom förbi på väg in från landet, Simon från Kyrene, far till Alexandros och Rufus, tvingades av soldaterna att bära Jesu kors. De förde Jesus till det ställe som kallas Golgata. Det betyder skallen. Där gav de honom vin med myrra, men han tog inte emot det. De korsfäste honom och de delade hans kläder mellan sig genom att kasta lott om dem. Det var vid tredje timmen som de korsfäste honom. På anslaget med anklagelsen mot honom stod det judarnas konung. Tillsammans med honom korsfäste de två rövare. Den ena till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa: "Du som river ner tempel och bygger upp det igen på 3 dagar, hjälp dig själv nu och stig ner från korset." Likaså gjorde överste prästerna och de skriftlärda narr av honom sinsemellan och sa: "Andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han som är Messias, Israels konung, nu får han stiga ner från korset så att vi kan se det och tro på honom." Också de som var korsfästa tillsammans med honom skymfade honom. Vid 6:e timmen föll ett mörker över hela jorden och varade till 9:e timmen. Och vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: "Eloi, Eloi, lema sabachthani." Det betyder: min Gud, varför har du övergivit mig?" Några som stod intill hörde det och sa: "Han ropar på Elia." En av dem sprang bort och fyllde en svamp med surt vin, satte den på en käpp och gav honom att dricka och sa: "Låt oss se om Elia kommer och tar ner honom." Med ett högt rop slutade Jesus att andas och då brast förhänget i templet i 2 delar, uppifrån och ända ner. När officeren som stod vänd mot honom såg honom ge upp andan på det sättet sa han: "Den mannen måste ha varit Guds son." Längre bort stod också några kvinnor och såg på. Och bland dem var Maria från Magdala och den Maria som var Jakob den yngres och Josefs mor och Salome. De hade följt med honom och tjänat honom när han var i Galileen. Och där var många andra kvinnor, de som hade gått med honom upp till Jerusalem. Rapporten om Jesu korsfästelse på Golgata har än en gång levererats till oss en långfredag, som det gjort ända sedan det skedde. Den här berättelsen är grym, den är mörk, den är fylld av hån, förakt, misshandel, pina och ett utdraget dödsstraff. Det är plågsamt att läsa och höra det här, tycker jag. Det handlar om Jesus, men det handlar också om dig och mig idag. Ibland så har vi del av sveket, av hånet, av föraktet och latheten som leder fram till Jesu korsfästelse. Du och jag har del av världens bortvändhet från Gud. Jag vänder ofta ryggen åt orättvisor, även fast jag inte vill. Jag blundar åt sånt som jag vet sker omkring mig i vardagen, här och i hela världen. Fattigdom, hunger, våld, flykt, klimatkris, coronapandemi, ensamhet. Ibland så orkar jag bara inte mer. Jag vet att jag inte är ensam om det här. Du och jag, ja, hela mänskligheten vänder då och då ryggen mot Gud.
vänder ryggen åt det goda som drar oss samman till en enda mänsklighet istället för att vända ryggen åt det onda. Men ibland så är det också vi som blir korsfästa. Du eller jag som blir spottad på, hånad, pinad eller övergiven. Men vår tro, den slutar inte med Jesus på korset. Den finns med där och den börjar där. När Jesus ropar ut, min Gud, varför har du övergivit mig? Då betyder det mer än ett förtvivlat rop på hjälp eller en anklagan att Gud inte griper in och hjälper till. Ropet, det är ju första strofen av Saltarsalmen 22 som jag läste i inledningen här. Och den som känner till salmen, den vet att den inte slutar i mörkret. Och då förstår man att Jesus kanske inte ropade för att han förlorat sin tro eller att Gud hade övergivit honom. Nej, Gud finns kvar. Ropet, det är en bön som kommer från tron på Gud. Jesus går in i mörkret och döden i tron på Gud. Och både döden och allt det vi gör som drar isär oss och splittrar oss, det är inte slutet. Jesu död på korset, det är inte slutet. Vår kristna tro, den vill mer, den hoppas mer och den uppmanar oss att göra mer. För vi tror på en kärleksfull Gud som vill se ett Guds rike även här på jorden. Ett Guds rike där våra olikheter får vara som det är utan att vi hånar, spottar och korsfäster våra medmänniskor. Ett Guds rike där alla får plats, där det finns en vår, där det finns en uppståndelse. Men idag är det långfredag. Vi får stanna upp en stund vid korset. I allt det mörka i våra egna liv, i våra vänners liv, i våra familjers liv, i hela skapelsens liv. Stanna upp en stund i vår brustenhet. Men med en visshet om att Gud kommer gripa in. Vi sjunger psalm 45. Jesus för världen givit sitt liv, öppna de ögon, Herre, mig giv, mig att förlåsa, offrar han sig, då han på korset dör och för mig. Vilken kärlek underbar sann, aldrig har någon älskat som han, frälst genom honom, lycklig och fri, vill jag hans segel evigt nu bli. Tag mig då, Herre, upp till ditt barn. Lös mig från alla frestarens gång. Lär mig att leva, leva för dig. Glad i din kärlek, offrande mig. Vi ber. Gud,
På korset ser vi att din kärlek inte har någon gräns. Tack för att du alltid hör våra böner och möter oss med din aldrig sinande kärlek. Gud, med dina sårade händer, lär oss uthållighet och generositet. Med dina sårade fötter, lär oss ihärdighet och orubblighet. Med ditt sårade huvud, lär oss tålamod, klarhet och självbehärskning. Med ditt sårade hjärta, lär oss kärlek, lär oss kärlek, lär oss kärlek och mästare och frälsare. Amen. Och vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid. I Guds faderns, sonens och den heliga andens namn. Amen. 3 och 4 i psalm 144. Du har burit min synd.